Kazakstan är landet i Asien mellan Ryssland och Kina på mer än ett sätt. Det är landet med ett par storstäder, Almaty och Astana, som numera heter Nur-Sultan, vilket är presidentens förnamn. Mest av allt är landet de nästan oändliga vidderna av steppens halvöken, där man kan se jordar av hästar, får och kor beta fritt. Höga, evigt snöklädda berg kan synas i fjärran. Sverige är ju ganska glesbefolkat med 25 invånare per kvadratkilometer, men Kazakstan har bara 7 invånare per kvadratkilometer. 3,5 gång mindre alltså. Men för mig på denna resa är det som vanligt människorna som fascinerar mest och som syns mest i det här reportaget. Kazakstan har en fascinerande blandning av kultur och människor, där kazaker och ryssar är de största grupperna. Kazakerna, 2/3 av befolkningen, och ryssarna drygt 1/5 av befolkningen. Men människorna i Kazakstan är vana vid mat och kulturinslag också av koreaner, uzbeker och uigurer. Och där mötte jag också på min resa i oktober 2019. Nästan alla människor i landet förstår och pratar ryska, så jag kan prata med praktiskt taget alla. På ankomstdagen till landet och storstaden Almaty är jag med på ett besök till den stora kristna behandlingshemmet en bit utanför stan. Där är det som leder arbetet ryssar, men det som får hjälp kommer från olika folkgrupper. Jordbruk, bilverkstad, grisfarm och tegelfabrik ger sysselsättning och inkomster till driften. Anja och Viktor är man och hustru och har båda varit missbrukare själva. Nu ansvarar de för detta stora arbete. Först får vi en överdådig kvällsmat och sen håller jag kvällsmöte i den stora samlingssalen. Dagen därpå reser jag med flyg nordväst till centrala Kazakstan och 2 städer i gruvdistriktet, Satpajev och Zhezkazgan, där jag har varit många gånger sedan församlingarna på orten började sin verksamhet alldeles i början av 1990-talet. Under en vecka var jag med på ett 10-tal större och mindre möten i de 2 städerna och massor av måltider också, med rysk och kazakisk gästvänlighet. Bönemöte i ett hem i Zhezkazgan. Och så var jag med på de äldres dag, en fest i Satpajev med mat och sång och program och till och med lite folkdans i israelisk stil på slutet.
Och vi fick en klassisk kazakisk festmåltid i samband med ett kazakisk stugmöte i en lägenhet. På gården utanför kokade man den hemgjorda pastan i köttbuljong och kokade te i vedeldade samovarer. Och inne i lägenheten en trappa upp lades maten upp på de stora runda faten och ställdes på de låga runda borden man sitter runt på mattor på golvet. Festrätten heter beshparmak, det betyder fem fingrar och består av välkokt hästkött med pasta och andra tillbehör. Av tradition ska hedersgästen gnaga rent ett stort ben innan han äter den vanliga tallriken fullproppad med mat. Man dricker buljongen också och får te och sötsaker till efterrätt. Det här är min debit. Och sen övergick maten i ett stugmöte med undervisning ur Bibeln på ryska, tolkad till kazakiska. De kristna församlingarna har stor frihet att ha praktiskt taget vilken verksamhet de vill inom sin egen tomt och egen fastighet. Men utanför detta är det mesta förbjudet. Här i sommarkaféet har församlingen gratis måltider en gång i veckan för 60-70 behövande personer, varav många är barn. Detta pågår under 4 månader, juni till och med september. I början av oktober har man sedan en riktig fest och skördehögtid för dessa människor och efter det börjar församlingens alfakurs en gång i veckan. Och man flyttar in i kyrkan för höstterminens alfakurs och sedan vårterminens. Alfakurs är ju en grundkurs i kristendom med måltid, sång och musik, ett föredrag och sen samtal i grupper. Ett 50-tal brukar vara med på kursen och 15-20 av dessa brukar sen ta emot dopet och frälsningen och bli medlemmar i församlingen. Vetlanda pingstförsamlingstält skänktes till Satpajev år 2007. Det fungerade som tält i 3-4 år, sen blev tältduken skör av den starka solen och sprack. Men tältbänkarna och virket har använts hela tiden i sommarkaféet. Några av bänkarna gavs bort till koreanska baptistkyrkan och är till stor glädje där. Och nu har trävirket infogats permanent i takstolar och takstommar i samband med att det nya taket lagts på. Så har alltså delar av tältet blivit en del av det permanenta tabernaklet kyrkan. Tusen tack till Vetlanda pingstförsamling, hälsar pastor Sergej. Спасибо. Но здесь мы видим, что Павел считает, что важна работа, трудиться, иметь ответственность и заботиться о своей семье и так далее. Жаркент
ligger 25 mil öster om Almaty, nära Kina-gränsen. Där har Vetlanda pingstförsamling en vänförsamling där det är dels ryssar, dels kazaker, dels uigurer som är medlemmar. Uigurerna är ett mycket förtryckt folk i Kina och det finns väldigt få uigurer som är kristna. Men en hel del av dem finns i Kazakstan. Dessa kan ganska enkelt resa in till släktingar och vänner inne i Kina, så det finns en del utbyte. Rosa och Willy leder båda lovsång i församlingen. Här är det sång på uiguriska. Andrei Shatalov är den ryske pastor som vid sidan av sin pastortjänst i den stora staden Shymkente, 80-90 mil bort, är här i Jarkent några dagar i månaden som älskad pastor i församlingen. Ena dagen fick vi god uigurisk mat, lagman, hos Rosa, uigurisk frisör och lovsångsledare. Lagman är handrullad spagettiliknande pasta i sås med köttbitar och grönsaker och kryddor. Jättegott. Uigurerna dricker te med mjölk ur enorma skålar. Vetlandaförsamlingens andra vänförsamling ligger 25 mil nordost om Almaty i den vackra staden Taldykorgan med ganska höga berg i närheten. Där är Alla Khan pastor i församlingen och Yuri Kim är ansvarig för ett behandlingshem för missbrukare som valt att gå den kristna vägen. Jag fick härlig gemenskap med dessa åtta män som livet farit fram hårt med. Det var en förmån att få umgås med dem, sjunga och tala om Jesus och prata och fika med dem. Min sista dag i Kazakstan innan avresan hem igen var med söndagsgudstjänst i Taldykorgan. Det var lovsång och glädje. Predikan och undervisning av pastor Alla och sen samtal i grupper om predikans innehåll. И также мы через Духа Святого начинаем понимать, что мы понимаем выше слово. Och efteråt så var det mingel och fotografering utanför kyrkan denna soliga höstdag. Jag fick hälsa på och prata med Yuri Kims fru Rosa, som hade tappat hoppet om ett normalt liv när Yuri i sammanlagt 12 år satt i fängelse till följd av missbruk och kriminalitet, och där han faktiskt var dödssjuk också. De kom ifrån varann och Yuri trodde hon hade skilt sig från honom. I fängelset mötte han det kristna budskapet och förvandlingen, och han blev en förvandlad människa. Yuri var övertygad om att Rosa tagit ut skilsmässa för länge sedan. Det hade hon faktiskt inte.
Hon fick så småningom höra om Jodis nya liv. Var ganska skeptisk, men flyttade till Taldikogan och tog så småningom upp kontakten igen. Hon blev också kristen och nu har de ett normalt familjeliv med barnen och barnbarnen omkring sig. Gud förvandlar verkligen människor. Nu hjälper Jori människor ur det elände han själv levde i många år. När jag åker hem tacksam och glad har jag mycket underbart i tankarna av allt jag har mött de här 2 veckorna.